Tjenseman, Simon här och välkomna till ett litet frågor och svar avsnitt här på 90gQ. Så hej och välkomna till någonting väldigt, väldigt annorlunda. Det här är någonting jag aldrig har gjort innan. Och eh, det var någonting som eh, jag fick i ett förslag i eh, ett fråga och svar-avsnitt för några veckor sedan. Och det är helt enkelt att jag grund på 90gQ-servern, minar och helt enkelt pratar lite och besvarar en massa frågor som ni har skickat in. Så det blir helt enkelt ett fråga och svar-avsnitt fast utan cam och att eh, förhoppningsvis hittar väl lite diamanter också så jag blir lite rikare på 90 gk servern vilket alltid är bra. Så jag befinner mig nu i vischan här som ni ser, där är Wolle där borta, han står där. Och eh, det var länge sedan man var här, <kör> oj, lite ont i halsen men det var länge sedan jag var i vischan och det kändes väldigt bra att komma tillbaka till mina rötter för det var ju här jag började. Här uppe är det första huset jag någonsin byggde på 90 servern och eh, kommit väldigt många biken ser jag och det är nice. Men ska vi sätta igång. Så jag har fixat lite tools. Ni ser jag har kyckling, facklor, pinnar utifrån facklorna tar slut. Um, en silk touch pickax, en rikedoms pickax och en vanlig pickax. Jag tror inte de kommer ta slut utan så långt lär vi inte hinna. Utan helt enkelt så går vi ner i minen direkt. Så jag har ju gjort en mine här för länge sedan. Så jag kommer inte riktigt ihåg hur mycket det var utgrävt här. Om den ens går att hitta grejer fortfarande. Men förhoppningsvis lär det gå. Så vi kan ta mina på typ lager 11 blir bra. Där finns det diamonds och det är inte längst ner så det är, det är okej. Okay. Och sådär. Eh, så jag har även gjort om mitt skin. Eh, vissa såg kanske det är i gårdagens video. Men som ni ser så har jag nu röda ögon precis som ni ville i eh, fråga och svar avsnittet. Och jag fick det som, eh, som förslag. Här är en creeper så vi blockerar den. Eller det var någon som ville det i fråga och svar avsnittet. Så jag glömde fixa det i livet som admin. Men efter livet som admin avsnittet så fixar jag det. Men äh, ska vi köra igång med frågorna direkt då tycker jag. Så jag har en massa frågor här på skärmen. Och äm, jag ska bara fixa så att teams, vi kan inte ligger över dem. För nu ser jag ingenting, så vänta lite. så där okej. Okay. Äh, så vill ni se mer sådana här avsnitt där jag helt enkelt pratar lite och äm, spelar och minar och bara chillar och svarar på frågor. Så kom ihåg att zooma upp den här videon. Äh, kan vi säga innan vi börjar. Så når vi 1000 likes så skulle det vara awesome. För jag har aldrig gjort något, något sånt här innan. Och jag hoppas ni tycker det är spännande. Jag borde flytta facklorna så att de är lite närmare pickaxeln, typ sådär. Okej, men då kör vi igång då. Eh, så kommentera också gärna frågor då. Men i alla fall, eh, fråga ett. Simon tycker då om mods. Att de gör, dem, gör de spelen bättre eller sämre enligt mig. Och mods, ja det vet nu de flesta vad det är. Det är helt enkelt grejer, eh, eller man kan ladda ner till spel så att spelen förändras och eh, lägger till ytterligare funktioner. Och äh, min åsikt på mods är väl att det är till högsta grad positivt. Äh, Utifall du har tröttnat på, på det vanliga sättet att spela spelet så kan du helt enkelt ladda ner mods och äh, få ännu mer funktioner att göra i spelet, vilket jag tycker är jättebra. Det enda negativa med att man kan modda ett spel är väl att äh, det kommer att komma fusk. Det är väldigt svårt att göra ett spel som, inte går, att, äh, som går att modda utan att äh, det kommer fuskare. Så det är väl det enda negativa. Jag kommer ihåg den här gruvan, jag har faktiskt varit i den här för länge sedan som ni ser. Jag kommer faktiskt ihåg den. Men eh, overall så tycker jag att mods bara är positivt. Utifall eh, man gör så att man inte kan använda mods på servrar. För Minecraft är ju ett exempel på ett spel som är väldigt, väldigt modbart. Det vill säga att det finns väldigt många mods till Minecraft. Och eh, tyvärr finns det väldigt många fusk till Minecraft också. X-ray och... Um, Där finns det mer? fly hacks, pvp hacks och en massa sådana. Men, um, ja det är väl så det är. Men jag tycker ändå att det är värt det. Jag tycker att mods är riktigt bra. För utifrån man tröttnar på ett spel så kan, finns det alltid något nytt man kan göra istället. Så uh, ja, jag tycker att mods gör spelen bättre. Okej, okay, här har vi nästa fråga. Gele hallon eller vanliga hallon? Um, jag är inte så förtjust i godis som vissa vet. Jag... Äter knappt något godis alls och det jag äter är väldigt, väldigt lite. Och um, det är inte direkt geléhallon jag brukar äta då. Så uh, hallon, vanliga hallon tycker jag är mycket, mycket godare än geléhallon. Jag vet inte riktigt varför jag inte gillar godis. Jag tycker att det innehåller för mycket socker helt enkelt. Jag är inte sån som är speciellt nyttig av mig. Jag äter ganska mycket chips och choklad och så. Men godis tycker jag nästan känns för sockrigt och jag vet Jag tycker inte att det känns fräscht att äta det. Jag tycker chips känns mycket fräschare och choklad, även fast det kanske egentligen inte är det. Så därmed skulle jag lätt ha valt vanliga hallon. Eh, yes, vi hittar inte speciellt bra grejer. Det kommer väl snart lite diamanter förhoppningsvis. Så jag får vara snabb med att byta till min rikedomspicka XDH utifall jag hittar Diamonds. Jag borde ha den typ där, för jag behöver nog inte någon yxa här nere precis. Nästa fråga är kan du börja streama oftare? Det var länge sedan. PSD är bäst. Så först och främst tack så mycket för att du säger att jag är bäst. Det är väldigt kul att höra. Och om jag skulle kunna streama oftare så är det lite jobbigt just nu för jag har, eller det här har varit hela sen jag startade min YouTube-kanal har det varit ganska jobbigt med det här. Och det är att jag har väldigt, väldigt, väldigt dåligt internet hos min pappa. Eller jag har ganska dåligt hos min mamma med, men det är inte lika illa. Men hos min pappa, där jag har eh, det här setupet som brukar vara med i mina frågor och svar med många skärmar och en riktigt beast-dator. Där har jag verkligen värdelös internet. Det går inte att streama på det och eh, det är lite tråkigt faktiskt. För när man har en så pass kraftfull dator och man inte kan utnyttja den till det som i princip tar mest, vilket är streaming. Ja, om du håller på med YouTube och Twitch och sånt så är det det. Det tar ju mycket mer att streama än att spela in. Så det är lite tråkigt att jag inte får göra det när jag vill eller kan göra det när jag vill. Men vi jobbar på det. Vi har, jag har gått på några möten med, eller hur ska man förklara det här lättast? Jag och min pappa tillsammans med några grannar håller på att skicka ut lappar till de som bor i vårt område och eh, vi jobbar för att få fiber där helt enkelt vilket är eh, helt enkelt bättre uppkoppling som gör att jag kommer kunna streama riktigt riktigt bra. Och eh, än så länge har det gett lite resultat. Vi har 51% i området som är intresserade av fiber vilket är jättebra. För det betyder att i framtiden så kommer förhoppningsvis de som, eh, som gräver fiber i, i min eller i nära mitt område se att åh, här är det ganska så stort intresse vi gräver här. Så förhoppningsvis så kommer jag få fiber ganska snart, men det lär väl fortfarande ta ett tag eftersom att det går rätt så segt. Men vi får se, förhoppningsvis kan jag få fiber snart och då kommer jag börja streama mer, definitivt. Och hos min mamma så hade jag kunnat streama, men internetet här är inte heller så himla bra. Så därmed så vill jag helst att om jag ska streama ska jag ha riktigt bra internet så inte streamen går ner och sånt för det tycker jag bara blir jobbigt för alla. Och ähm, ja, det är därför jag inte streamar mycket för er nya tittare. Jag har sagt det förut också men jag vet att alla kanske inte kommer ihåg och så har det kommit några nya till kanalen. Så. Det är så det är. Äh, nästa fråga. Känns det inte konstigt att spela med datormusen i höger hand om du är vänsterhänt? Äh, Alltså för mig har det blivit så att jag alltid har haft musen i höger hand. Och därmed så känns det inte konstigt. Skulle jag lära om mig från början nu så skulle jag antagligen haft eh, musen i vänster hand. Men eh, i och med att jag lärde mig att ha musen i höger hand när jag var liten så är det väl därför det har blivit så. Så det känns inte alls konstigt för mig att ha den i höger hand. Eller i, ja, i höger hand blir det. Utan eh, det känns konstigt för mig att ha den i vänster hand. Istället för att jag har vant mig vid att ha den i höger hand. Jag har en i min klass som faktiskt har musen. Ähm, alltså jag har svårt att säga de orden tillsammans. Men jag har en i min klass som har musen i vänster hand. Och ähm, ja, han tycker ju att det är mycket, mycket bättre. Så jag tror det har att göra med vad du lär dig när du är liten. Men jag spelar ju badminton och skriver med vänster hand. Så jag är ju en tekniskt sett. Men ändå har jag musen i höger hand. Så jag vet inte riktigt varför det är så, men som sagt jag tror det är för att jag har lärt mig att det ska vara så. Uh, yes. Uh, nästa fråga. Vad är det bästa med att vara en populär YouTuber? Och det här är en väldigt, väldigt svår fråga. Det är svårt att bara säga på rak arm vad som är det bästa. Det finns en massa bra grejer med att vara en YouTuber. Och så finns det en del negativa grejer. Uh, men det bästa med att vara en YouTuber är nog att jag aldrig har uh, jag har aldrig någon tid där jag bara åh oh shit, jag har ingen aning om vad jag ska göra. Förr i tiden när jag inte höll på med YouTube kunde det vara lördagar och söndagar där jag satt hemma och bara inte hade en aning om vad jag skulle göra. Jag vill alltid göra någonting, eller jag försöker vara så produktiv som möjligt och eh, att sitta hela dagar och bara kolla på typ Netflix och film och sånt, det, det, det kan inte jag. Utan jag vill göra något nyttigt, någonting som är produktivt. Och det var det som, eh, som jag störde mig väldigt mycket på när jag var liten. För jag, jag kunde typ sitta lördagar och bli helt rastlös bara för jag visste inte vad jag, ville, vad jag skulle göra. Och numera så är det faktiskt aldrig så. Har jag inte någonting att göra då finns det alltid videos som behöver göras, mail som behöver svaras på XPlay, eh, plugins som behöver utvecklas, byggen som behöver byggas och... Eh, vad finns det med? Det finns säkert hur mycket annat som helst jag inte kommer på just nu. Video som ska planeras och... Eh, grejer jag måste kolla på som jag kanske eventuellt ska köpa för att förbättra kvaliteten i mina videos, lära mig mer grejer, som lära mig hur man kodar bättre och grejer för att effektivisera arbetet och så vidare. Så det finns alltid grejer att göra numera och det är det som är det jag tycker är väldigt, väldigt bra. Sen är det ju kul att se positiv respons på det man lägger upp också och ähm, ja, det är också en stor del som är väldigt, väldigt positiv med att vara en YouTuber. Men ja, äh, ah, ska vi ta nästa fråga? Vad väljer du? PS4 eller dator? Och lappis och guld det är rätt bra. Um, jag är ju en datormänniska självklart. Jag spelar väldigt mycket dator och uh, jag använder datorn framförallt väldigt mycket. Jag pluggar på datorer, jag uh, skriver kod på datorer, jag uh, använder datorer till att kolla på uh, film och uh, serier och så vidare. Och ja, nästan till allting gör jag på en dator. Sen så, utifall jag sitter i stora rummet och typ spelar Wii eller eh, konsolspel så är det ju PS4, eller ja, jag spelar ju inte Wii på PS4, men ni förstår vad jag menar. Om man sitter i ett vardagsrum med flera typ kompisar och du har eh, typ en, en kompiskväll så är det ju inte speciellt bra om alla sitter på samma dator och då är ju konsol ett stort, eh, eller att föredra helt enkelt. för... Eh, Ja, utifall jag är ensam tycker jag att dator är bättre, men utifall jag är med kompisar så tycker jag att konsoler är bättre och det där ingår väl PS4. Så yes, men datorer är ju ändå bättre. Skulle jag välja att prioritera någonting eller helt enkelt välja mellan dator och PS4, vilket som skulle existera, så skulle jag valt dator. För du kan göra i princip allting du kan på en PS4, på eller på ett PS4 på en dator. Det är bara vissa spel som inte finns i dator, så yes. Nästa fråga. Vad är du rädd för om du är det? Till exempel att Xplay måste stängas, att få saltgurka på hamburgaren, ormar, att behöva vänta på bussen eller tåget i regn, att komma för sent till en lektion, blod med mera. Så jag vet faktiskt inte riktigt vad jag är rädd för. Jag satt och tänkte på den här frågan innan och det var ingenting direkt som kom upp i mitt huvud som jag är riktigt, riktigt rädd för. Jag är inte direkt rädd för något djur så som vissa är rädda för spindlar och så vidare. Och eh, vissa är rädda för eh, döden och vissa är rädda för mörker. Men jag är inte riktigt rädd för någonting så konkret. Eh, det finns ju alltid grejer som man inte vill ska inträffa, till exempel att någon blir sjuk. Eh, att något allvarligt händer med dina nära och kära eller att, eh, ja helt enkelt något sånt. Men det är ingenting jag direkt går och oroar mig för hela tiden, det är inte så att jag tänker bara Åh oh, nej, snälla Isak, bli inte sjuk Så är det ju inte att jag tänker, utan Det finns ingenting direkt som jag är jätte jätterädd för Sådär Inte vad jag kan komma på ny i alla fall eh, Höjder, Ja. Alltså jag är inte glad för, oh, diamanter bra Jag är inte glad för höjder precis, men det är inte så att jag är jätterädd heller så det, det är en svår fråga där, jag kommer tyvärr inte på någonting just nu, jag är hemskt ledsen. Eh, bra, bra. vad kan vi skrota? Lite kobbelsten, vi behöver inte så mycket kobbelsten. Så fem diamanter fick vi, vi fick bara tre stycken ors. det var lite snålt faktiskt. Det måste ju finnas mer här. Kanske inte, konstigt. Eh, kol behöver vi knappt, vi har så himla mycket kol. Så jag tror jag struntar i att ta det faktiskt. Jag ska bara se om det inte fanns fler diamanter här, det känns som det borde göra det. Här. Men... Ehm, det verkar inte som. Okej så vad var vi? Jo vi svarade på frågan om vad jag var rädd för och eh, det är svårt att säga. Jag vet tyvärr inte riktigt här på raka. arm. Eh, brukar du bråka med din bror? Nej, jag brukar faktiskt inte alls bråka med min bror numera. Det är väldigt, väldigt sällan och utifall det händer så är det något väldigt, väldigt litet som vi går över, som går över till typ på en timme eller så. Något, något man retar sig på typ. Men det är inte så att jag bråkar allvarligt eller man ska säga, det har inte hänt på hur länge som helst. Jag vet inte det någon gång har varit så att vi har varit arga på varandra i mer än en dag. Jag tror faktiskt inte det. När vi var små så var vi lite mer bråkiga med varandra, men jag tror de flesta syskonen är det. Att vi typ kivades med varandra och så. Men numera så är det typ aldrig så faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Så det är bra faktiskt. Och här har vi ett cave men det verkar som att någon redan har varit här så det var inte allt för nice. Eh, det är lite nackdelen med att mina i att det är Den har funnits ganska länge den här staden, eller den funnits i ett år. Och det är därmed så är det rätt många som har minat här. Men ändå, vi fortsätter, vi fortsätter. Så det var alla svaret på den frågan. Eh, hur känns det att du snart är vuxen? Den här frågan tycker jag är ganska så tuff för jag är Ganska så nervös inför framtiden Det är ingenting jag går och tänker på så jättemycket Men jag har faktiskt ingen aning om Hur det kommer att bli när jag är vuxen Jag har ingen lust alls att flytta hemifrån Jag har verkligen ingen lust alls att bo själv Och bara gå hela dagarna och vara ensam Det känns, alltså för mig nu så känns det helt omöjligt att jag skulle vilja ha det så Så ähm, Att jag snart är vuxen tycker jag känns läskigt Ärligt talat Jag... Vill inte vara vuxen, utan jag tycker att så som jag har mitt liv nu så är det helt perfekt. Kanske lite mindre arbete i skolan, men äm, det är ändå bra att man gör mycket arbete. För som sagt, jag är en ganska produktiv människa och jag tycker om att få arbeten klara och så vidare. Så skolan är ändå riktigt kul, men äm, jag vet inte. Om jag fått ett bra jobb så hade det självklart varit jättekul att vara vuxen. Men som det ser ut just nu så har jag faktiskt ingen större längtan. Jag är fler diamanter, det är faktiskt bra. Så japp, um, yep. oj, här kommer det lite vatten. Ska vi ta nästa fråga? Uh, vad är ditt favoritämne i skolan som liten? Um, alltså jag tycker ju om siffror, kod och sånt, det vet ni ju. Så matte har ju alltid varit ett ämne jag har haft väldigt lätt för och som jag alltid har varit ganska intresserad av. Jag var inte jätteintresserad av det på högstadiet och... Eh, lågstadiet tror jag var rätt så intresserad, men sen på högstadiet så blev jag lite mer sådär bara... Ja, matte. För man hade matte varenda dag minns jag. Och det blev så jobbigt att man alltid hade matte, så matte blev nästan som ett ämne där man... Där man satt och längtade ifrån lektionen, för det blev så tråkigt att det var ett, eller man hade det varenda dag så det blev tråkigt. Nu har jag bara matte en gång i veckan, ett tre timmars pass. och därmed så blir matten mycket mer intressant. Så, um, så är det. Men jag tycker ändå att matte har varit det roligaste, och mer diamanter, vilken tur vi har idag. Uh, matte och engelska har jag också haft väldigt lätt för, men um, det är ingenting som jag tycker är så kul. Visst, det kan vara kul att skriva texter och sånt ibland om de blir bra, men det är ingenting som man längtar till på samma sätt, eller? Jag vet inte riktigt om jag längtar till matte nu heller, men jag äh, tycker ändå det är, Alltså det är inte så att jag sitter på lektionerna numera och bara Åh, jag vill verkligen hem, fy fasen vad matte är tråkigt Så är det verkligen inte, utan ähm, Ja, matte är nog det ämnet jag tycker mest om och alltid har tyckt mest om äh, Vad ska vi säga? Tycker du din röst låter konstig på dina videos? Jag vet inte, kanske i början lite grann för det här är någonting jag har fått höra väldigt ofta att folk tycker att deras röst låter annorlunda när de spelar upp den och visst jag håller med så är det ju självklart för du hör ju inte, när du hör din röst i ditt huvud så är det ju inte samma röst som folket runt omkring dig hör eller rättare sagt så som du låter i verkligheten utan eh... Det är ju lite annorlunda, det känner jag ju själv. När jag redigerar och hör min egna röst så är det inte alls så jag låter i mitt huvud. Jag låter inte alls lika mörk i mitt huvud. nej, Jag tycker att när jag redigerar så är min röst ganska så basig. Men det är väl ingenting jag tycker att det låter konstigt, enligt mig. Utan jag vant mig vid det så därmed kanske det inte låter konstigt. så. Ja, det, om du tycker att din röst låter konstigt så kan jag garantera dig att det gör den inte. för... Det är väldigt många personer som tycker det i början men utifall du gör videos så bara fortsätt göra videos för du kommer definitivt vänja dig. Och äm, det löser sig, det löser sig. Äh, här var något cave som inte någon har varit i innan verkar som. Iron behöver vi inte. Jag menar varför jag tog iron innan eller jo det gjorde jag, 40 iron. Det skulle jag inte behövt göra egentligen. Jag har ju en iron farm. Men äm, så blev det. Lite lava. Nej äh, det var mest skit här ju. Nu är vi på väg upp också. Iron, här är vi på väg ner, okej. Okay. Så det skulle vara en fördel att följa det förra spåret bara så att jag hittar tillbaka lättare. I och med att inte pallar springa uppe på marken för det är väldigt mycket jobbigare. Okej, okay, men det verkar inte som att det är någonting här. Lite redstone. Iron. Är det är inga diamanter här, det var snålt faktiskt. Nej jag ska inte klaga, vi har 29 diamanter och inte ens minat i 20 minuter som det är ändå rätt så bra. Ska vi gå ner och så tar vi och fortsätter på ämnena helt enkelt. Här var något, oj, okej okay, det var lag. tänkte väl. Såg lite konstigt ut. Äh, där jag fortsätter på frågorna rättare sagt. Så ähm, var var det vi kom ifrån egentligen? Det var här vi gick upp ju. Och jag minns att vi gick ner så vi borde kommit härifrån tror jag. Här. Och sen, vad är det här uppe så Här har inte varit. Och guld. Guld är alltid bra Det Där är mer guld. Det var ett stort cave här men, ska vi köra en fråga under tiden då? Eh, om du skulle få byta konto med Pewdiepie, skulle du byta eller haft kvar ditt konto? Och det här är också en intressant fråga. I och med att det är väldigt många som antagligen skulle vilja att byta konto med Pewdiepie utifall den fick chansen. Men jag är lite tveksam till om jag verkligen skulle ha gjort det. Eftersom att Pewdiepies kanal är så extremt stor, det är den största kanalen på YouTube. I alla fall sett till prenumeranter, jag vet inte riktigt hur det lägger till med visningar. Men med prenumeranter så är det den mest prenumererade kanalen på YouTube. Och det betyder att många personer kommer att se hans videos oavsett vad han laddar upp. Och det här betyder också att utifall man gör en dålig video som, eh, som du egentligen kanske inte tyckte var så där jättebra, som du egentligen kanske inte borde ladda upp. Så kommer folk se den och bara åh vad dåligt det var. Och det är även ett väldigt stort ansvar att ha en sån här pass stor kanal. För du måste producera bra videos. För eh, utifall det har någon dag där du känner att videon blir lite sämre och eh, du inte laddar upp någonting så kommer du få folk som bara åh varför var det ingen video idag? I och med att han har det faktiskt som sitt jobb och eh, han är ju väldigt strikt med att ladda upp videos. Jag är inte så jättestort fan av hans videos numera. Eller jag vet inte riktigt om jag någonsin har varit det. Jag har liksom kollat på alla videos men eh, jag vet att han jobbar väldigt, väldigt hårt och försöker lägga upp videos varje dag. Och därmed som är det ett stort ansvar. Det är så många som tittar. Och det känns som en väldigt stor press att alltid behöva ladda upp bra videos. Så därmed så vet jag inte om jag hade klarat av den pressen verkligen. Utan jag tycker det är väldigt skönt att ha det ni, liksom med 68 000 prenumeranter. Och um, det tycker jag är lagom. Jag skulle inte vilja ha en miljon prenumeranter faktiskt. För det känns som att då blir kanalen för stor. Och då blir också ansvaret för stort. Och det är någonting jag inte riktigt skulle klara av. Inte som det ser ut just nu i alla fall. Så det är så jag känner. Så vi kan ta en till fråga. Alltså svaret är nej där, alltså. Jag skulle inte vilja ha Pewdiepies kanal. Utan jag tycker att det är bra som det är nu och jag är helt nöjd. Eh, vad är det värsta som har hänt dig, det vill säga skadat dig? Och här, den här frågan är också lite knepig. För det är lite som den där, vad är du rädd för? Det finns inget direkt svar här. Utan eh, det handlar väl om traumatiska upplevelser och det är inte direkt någon upplevelse som jag upplevt som jättehemskt som påverkar mig numera. Utan det är klart att man har varit ledsen ibland när det har hänt någonting. Men det är ingenting som är alltså jättehemskt som jag gråter över nu. Utan alla har ju någon gång upplevt någonting som man har varit lite depp över. Kanske några dagar, några veckor ibland. och... Um Självklart har jag också det, men det finns ingenting direkt som, aj, som, som är det värsta och jag vet inte riktigt Nej, det är svårt att säga. Det är typ när, man gör när jag gjorde slut med min flickvän så var det lite jobbigt, men det var ju inte så att jag att jag blev jätte, och grät i flera veckor, så är det inte utan eh, livet går vidare och eh, jag är väldigt lycklig över att det faktiskt inte har hänt någonting allvarligt än och jag hoppas verkligen inte att det händer någonting, peppa peppa. Så, yes. Eh, har du blivit stoppad av polisen när du kört moppe? PS, vilken är din favoritårstid? Jag har faktiskt aldrig blivit stoppad av polisen när jag kört min moppe. Utan, eh, jag har väl haft tur. Eller jag vet inte, det är väl inte dåligt att bli stoppad av polisen heller för den delen. Utifall det är bara en kontroll. Men jag har aldrig kört moppe när polisen har haft kontroll. De har inte speciellt många kontroller här där jag bor. Så det är kanske en av anledningarna. Men eh, nej, det har jag inte. Och vilken är min favoritårstid? Det måste vara sommaren. Våren tycker jag också om väldigt mycket men sommaren är ju, det är mysigt när det är varmt och ljust och alla är positiva och glada. Och sommarlovet är också rätt nice. Så ja, sommaren tycker jag definitivt. Sen så är våren också väldigt fin när det börjar bli grönt och, och man liksom känner att sommaren är på väg, det är också riktigt nice. Men... Sommaren är ändå bättre, det är det man längtar till. Hösten är nog den sämsta faktiskt. Jag tycker inte alls om höst utan på hösten så känner jag mig ganska så, eh, vad ska man säga, är inte ledsen men man känner sig lite mer dyster än vad man gör på sommaren. För att eh, det är inte lika ljust ute, det mörknar ju väldigt, väldigt tidigt och då blir man automatiskt tröttare för att kroppen tror ju att det är natt när det är mörkt. Och eh, det är inte så nice att vara trött heller för den delen. Så hösten är den sämsta, sommaren är den bästa. Är det svårt att ta en egen server? Oj shit vi hittade diamanter, jag grävde den utan fortune, det var inte så bra. Är det svårt att ha en server och um, PSD är Awesome så tack så gott mycket för att jag är awesome. Det betyder väldigt mycket att få höra sånt så det, det är alltid kul. Uh, om det är uh, svårt att ha en egen server, ja. Alltså ingenting är svårt om du jobbar med det tillräckligt mycket. Har du typ svårt för matte så kommer inte matte vara svårt om du lägger en tid på det. Och eh, har du svårt för att göra en server så kommer det inte vara svårt om du bara ägnar tid åt att försöka. Så det är väl det jag har gjort, jag har lärt mig väldigt, väldigt mycket om hur det är att driva en server genom åren. Så just nu tycker jag inte att det är speciellt svårt. Utan det enda som är svårt är väl att få tid till det. För det tar väldigt mycket tid att driva server och svara på alla mail och sköta allting och fixa nya grejer. Så minigames tar ju väldigt, väldigt lång tid vilket ni märker. Och sådana grejer. Och speciellt när jag går i skolan också så det är väl den enda svåra tiden. Och sen kan det vara lite jobbigt att alltså, utifall servern kraschar och jag inte alls har tid att fixa det så kan det vara lite frustrerande. Typ om jag måste ut och eh, så får jag ett sms bara ”servern är nere”. Och då måste jag liksom avbryta det jag hade tänkt göra för att fixa servern. För servern går ju alltid i första hand enligt mig. Så det kan väl vara lite jobbigt också. Svårt vet jag inte riktigt om det är. Så nej, jag anser inte att det är så svårt att hålla i en server. Det är bara tiden som är det, som är det jobbiga. Och vad var det vi kom ifrån? Nu är jag ganska så förvirrad där. Vi har spelat in i 25 minuter och um, vi har bara två, två frågor kvar så jag tycker vi kör dem också. Så hoppas jag att ni tyckte det här var ganska kul att titta på i alla fall. Jag tyckte det var väldigt, väldigt kul att svara på frågor och bara mina. För dels så blir jag lite rikare på servern, vilket alltid är bra. Och sen så eh, tyckte jag även att det var väldigt intressanta frågor det här. Så um, yes, eh, du är grymt skicklig på det du gör Simon. Här är min fråga, om en kristallkula kunde spå sanningen om dig själv, ditt liv, din framtid eller något annat. Vad skulle du vilja veta? Så först och främst, tack så mycket för att du säger att jag är skicklig. I det det betyder väldigt mycket, det är grymt kul att höra. Och om jag skulle få chansen att få reda på vad som helst angående mig och mitt liv så skulle det nog faktiskt vara att jag skulle vilja fråga mig själv när jag är gammal om jag tycker att jag gjorde rätt med mitt liv. Om jag valde rätt vägar att gå, om jag liksom har levt ett lyckligt liv, om det var någonting jag skulle vilja förändra. För i så fall så skulle jag vilja förändra det ny och därmed se till att leva ett liv precis så som jag hade velat ha det. Så det är väl det enda egentligen jag skulle vilja få reda på mig själv. Jag skulle inte få vilja få reda på när jag dör eller hur jag dör för det skulle bara vara jobbigt att man går och tänker på det. Så, um, det är nog faktiskt det enda. Utifall jag är lycklig när mitt liv liksom börjar, när, när mitt liv börjar nå sitt slut så att säga. Det låter jävligt hemskt men Utifall jag gjorde rätt val och utifall um, jag inte gjorde rätt val, vad var det jag gjorde fel? Så jag kan fixa det. För jag vill ha ett så bra liv som möjligt. Eh, vad är din favoritläsk? Är det Fanta Sprite, Cola, Mountain Dew eller Vatten Mountain Dew? Eh, det här är också en lite knepig fråga i och med att jag har ingen läsk som är direkt favorit utan det beror väldigt mycket på, är jag på rätt lag? är det jag? Det beror väldigt mycket på vad jag känner för. Eh, vissa dagar kan jag känna för eh, ICA Basic läsk, typ lime läsken där tycker jag är jättegod. Eh, och billig också så det är positivt. Och vissa dagar är jag grymt sugen på Coca-Cola. Eh, så det är svårt att säga, men Coca-Cola är nog det jag dricker mest. För det är väl typ den mest kända drycken. Och, och vatten dricker jag också väldigt, väldigt mycket. att vatten räknas väl kan inte riktigt som läsk men det dricker jag väldigt, väldigt mycket också. Så eh, vatten, cola och ICA Basic Limeless. Är typ de tre dryckerna jag dricker mest. Okej! Okay. Eh, det var faktiskt alla frågor jag hade idag så det tog ungefär 27 minuter att svara på alla frågor, bara frågesvarande då. Och sen så var det väl något litet intro och sånt med. Så jag hoppas att ni har tyckt det här var intressant. Eh, jag ho hoppas att ni har tyckt om videon lite grann i alla fall. Och utifall ni har det så kommentera jättegärna en fråga och så ska vi ta och kommentera någonting om ni har sett på hela videon. Så jag kan se en liten undersökning på hur många det var som faktiskt orkade se på hela videon. Så kommentera fackla, alltså en sån här fackla bara. Och en fråga som jag kan ha med i nästa sånt här eventuella avsnitt utifall det blir något. Och nu har vi 1000 likes så skulle det också vara riktigt awesome. För det betyder att oddsen för att ett sånt här avsnitt blir mycket, mycket större i och med att då ser jag att ni har tyckt om det här. Så, ja. Äh, ah. Tack så mycket för att ni tittade och så får ni ha så bra så ses vi i nästa video. Vi blev 36 diamanter rikare, 23 guld och massa redstone rikare, så det är också riktigt, riktigt bra. Så Tack så mycket för att ni tittade. Ha det så bra och hejdå!